I nästa avsnitt av Arkitektpatte. Brainstorming är ju liksom... Det är något så läckert, men det är också något så otroligt skört. Vad ser du här nu? Ett litet ögonkast eller något så... Så kan du förstöra liksom nästan allt. Nu ser du första ordet! Liv! Livet! Livet! Det är det som far här. Att söndra den här mötesstrukturen och skapa något alldeles eget. Liksom ett sammanhang som folk är bekväma i. Men det är inte de har varit riktigt förut. Barman är lite och spänner sig. Jag känner honom för det här blir stort nu. Och när det blir stort så då blir barman lite spännande. Möjligheter. Men det har du sagt redan. Missa inte. Arkitektpatte på tisdagar 21.30. Och nu ser du första ordet. Allt. Allting finns här och här och här och i kroppen. Det är bra barman.